Här har två gånger att André Nilsson plockar returen istället då, gästerna, och ett trepoängsförsök. Salman, trepoängsförsök, studsar ut. Istället då omställningsmöjlighet då för gästerna, och där var det tomt under korgen och matchens första dunk. Hilliard till Monar. Monar, oj då, där, oj! Så skäl man en boll också från gästerna. Eric Smith och trea, jajamän! Eric Smith tar tid här. Nilsson, här låter man bollen gå. Nathan David med tre poängare, ja då. Monar. Johansson, det första som han gör är att lägga in trea, ja tackar jag. Boråsarna samman med Hilliards comeback. Här kommer Eric Smith. Ja, plankar i den där. Det är hans sjunde poäng i matchen. Schlitzer. Tar i turen vägen och tar gästerna hand om. Fredrik Andersson. Ja, helt på egen hand. Gilchrist. Salman. Kommer han röra? Gör det! Ja, det är jättesnyggt ju. Egal Salman. Tre poängsförsök så lyckas Nimrod Hilliard. Tre poängs lång trea, den söker sig i. Eric Gilchrist. 14 poäng igen. Hilliard reducerar. Schlitzer. Om man kollar på skottklockan, en lång trea från Schlitzer som letar sig i. Den där kan vara viktig för matchen den där. 20 sekunder kvar. Hemmapubliken står upp och applåderar hemmalaget, och så skäl man bollen också. Kan det bli nya poäng? Ja, det blir det, ja. Fredrik Björnsson. 96-77 slutar väl matchen. Stor seger med andra ord för Umeå i mötet mot Borås.